vliegtuig staan die door die tarief. Oh, je hebt niet de tijd komen in en niet staan gaan. Ze gaan klokken 3 of klokken 1:15. Daar vind ik een liten film här. Die står ute på flygplatsen här. Här är vi en sal där man kan sitta och vänta. Security. Finns det en där bort också. Jag har ingen aning om vilken gate mitt plan kommer gå ifrån. Så jag sitter här och väntar. Här har vi då flygplatsen. Och så ser vi ett plan som lyfter. Längtar tills mitt plan kommer. Så jag kan åka hem. Vilket om... Typ 4 timmar och 45 minuter ungefär kommer jag befinna mig på svensk mark igen. Det kommer kännas skönt faktiskt. Ja, inte så mycket att se. Inte så jättespännande precis, men jag ska gå och sätta mig igen. Så